Det amerikanska företaget Pfizer och dess tyska partner BioNTech meddelade den 3 november att de arbetar på en endosspruta som innehåller både covid- och influensavaccin. De säger att det kommer att vara ett mRNA-baserat kombinationsvaccin. NTD har talat med läkaren David Wiseman, tidigare ledande forskare på Johnson & Johnson och tidigare covid-19-rådgivare till den amerikanska senatorn Ron Johnson. Han säger att kombinerandet av de båda doserna hindrar vetenskapen och gynnar Pfizer. The side effects to track the efficacy of these things is going to be a complete nightmare, and it's only in Pfizer's advantage to make to confuse the issue. We need to clarify the issue. We need to study the safety of all these vaccines. Företagen säger att de kommer att använda Pfizers omikron påfyllnadsdos, som också kallas för BA4 eller BA5 vaccin. Denna specifika påfyllnadsdos gav upphov till rubriker när distributionen startade, eftersom den aldrig hade testats på människor, endast på möss. Wiseman säger att den kanske inte är säker. We don't know enough about them. Let's be absolutely clear what they are. These are gene therapy vaccines. They hijack your body to produce spike protein. Pfizer can't tell us, FDA can't tell us how much spike protein is produced, where it's produced, how long it's being produced for, and you are an uncontrolled factory for a spike protein. By all accounts appears to be highly toxic in many ways. So we don't even understand that well enough at this point, and to confuse it with flu vaccine. För en månad sedan fick nätverket Informed Consent Action Network, ICAN, tillgång till USA:s nationella folkhälsomyndighet CDC:s uppgifter om effekterna av covid-vaccin. ICAN stämde den statliga myndigheten 2 gånger innan man slutligen fick uppgifter om CDC:s WeSafe program. 10 miljoner människor rapporterade att de lämnat in en hälsokontroll till WeSafe efter att ha fått ett covid-vaccin. ICAN säger att av dessa fick 2,5 miljoner hälsoreaktioner som ledde till att de inte kunde arbeta eller studera, vilket motsvarar totalt 1/4, och nästan 800 000 behövde uppsöka akutmottagningen eller fick läggas in på sjukhus, vilket motsvarar cirka 12%. Totalt rapporterades det alltså in 71 miljoner fall av biverkningar, vilket motsvarar i genomsnitt mer än 7 biverkningar per WeSafe-användare. Pfizer och BioNTech menar att kombinationen av de två vaccinerna är ett effektivare sätt att skydda människor mot de två luftvägssjukdomarna. Vi kontaktade dem för att få en kommentar om de påstådda farorna, men fick inget svar innan sändning.